Yes, vi kör hörni. Ser ni vad jag delar? Ser ni laserpekaren? Ja. Fint. Säg till om det tar stopp eller händer någonting. Som vanligt, följ våra regler. Streaming förekommer. God ton och så vidare. Det här är ett fiktivt scenario i slutet av 90-talet där Turkiet och Grekland har hamnat i sådana som ovänner att det krig har uppstått. Slutet av 90-talet är spänningarna mellan Grekland och Turkiet den högsta någonsin. Konflikten har fått Turkiet att lämna NATO. Länderna har varit oense i årtionden över ett antal frågor, inklusive territoriella tvister i det Egeiska havet, behandlingen av etniska minoriteter och Cyperns status. Den grekiska regeringen, som känner sig hotad av turkiska militäruppbyggnaden i Cyperns norra kust, har gett ett ultimatum till den turkiska regimen att omedelbart avsluta den militäruppbyggnaden på ön. Turkiet vägrar och har som svar gått in i den demilitariserade zonen med trupper samt landstigit med amfibienheter vid staden Polis på den grekiska delen av ön. Detta samt det faktum att rapporter om flera turkiska transportflygplan har landat på den stängda flygbasen vid Nicosia gör att Grekland anser sig tvungen agerad. Joint Task Force Nosig baserat på Papos och NSG-17 stationerad utanför Cyperns södra kust har fått uppgift att slå mot turkiska enheter på ön samt upprätta luftherravälde. Så här ser det ut. Vi har en ganska tydlig gräns mitt på ön. Det är nordvästlig vind 5 knop, spridda moln 14 000 fot, enstaka om 17 000 fot, 28 grader soluppgång tidigt på morgonen. Ni har förprogrammerade kanaler. Jag såg nu att kanal 103 är nog fel, så den är inte 261, så ni måste nog knappa in 261 när ni pratar på ATC på Papos. Så ni vet, i Viggen. Papos har en ATIS på 26615 och en Takam på 61X. Tankers info finns här. Inga konstigheter. Kommer gå vidare här. Colt, alltså Viggen, startar. Ni har tre points som är lagda som startar på Papos. 1, 2, 3. In då åkte vi sen slå mot landstigningsfartyg som ligger här i ruta VD48. Vi ska slå mot norr om polis. Polis ligger här. Bedömt. En tilde och en fregatt som är på väg dit och ska lämna av. Frågor? Colt? Nej, alltså, finns det några hot när man närmar sig polis där som är kända? Ja, eller? Vi troligen eventuellt lättare samsystem eller trippel A. Vi vet att de har landstigit, så vi vet inte riktigt. Det vore ju lämpligt att vänta till sidgänget har kollat om det är någonting. Ja, just det. Någon signal. Så ha kontakt med sidgänget i Python. Ja. Yeah. När ni flyger in här mellan 3 och 4 så är det som en canyon lite grann. Ni kan flyga väldigt lågt på och komma in här. Ja. Yeah. Yes. Bor, sen gör samma för er här då. Samma väg in. Här är det fel i Intel. Eran punkt 6 ligger här och eran punkt 7 ligger här, så ni kan leta efter kusten senare och försöka slå mot eventuella landstigna enheter. Samma sak gäller där då, att kolla av med Python först, eller om ni upptäcker någonting så får ropa in Python så de kan slå mot eventuella hot som kan dyka upp. Frågor? Okej, ni som startar på båten, Sting, Hawk och Enfield, ni har samma waypoint som oss andra i de andra snabba flighterna. Där vi har en waypoint 1 på exit Papos. Waypoint 2 är toppen här på den udden. 3 är en navigationspunkt. 4 är Nicosia, den stängda flygbasen. 5 är Pinabashi hamn. 6:an är Gesitakle. Och 7:an är den engelska basen Bakirotiri. Och 8:an där är Papos. Ni ska slå mot ammunitionsbunkrar vid waypoint 5. Förlåt, waypoint 6 är så fel där, ser jag nu. Waypoint 6. Så här ser en Intel ut. Ni har de här bunkrarna, 4 stycken.
prioriterat. Sen har ni de här två husen plus det där. Någon typ av bränslecisterner. När ni har gjort det, då återgår ni och ser, kan prata med mig då, om ni vill ha fler mål. Var försiktig, samma sak här med samhot. Vad var prioriterat här, sa du? Ammunitionsbunkar, sen ledningsbyggnader, bränslecisterner. Ammunitionsbunkar, ledningsbyggnader, bränslecisterner, i den ordningen. Check. Fråga. Okej. Okay. Springfield. Jo, precis. Vilken waypoint var det där? Vi såg det. 6. Det här är waypoint 6. Ja, precis. Är det bara... Men det var waypoint 5 också, eller? Nej, det är för... Det står fel här. Okej, okay, det är waypoint 6. Ja, precis. Sen om de andra behöver hjälp, så delar ni så ni kan... Vi kan säga så här. När ni har slagit mot GC Tackle och är den fri, då kan ni koncentrera på waypoint 4 och eventuellt slå mot transportflygplan eller någonting som finns där. Sök av den med poddar och titta om ni kan slå mot någonting på den. Springfield, samma waypoints. Det betyder inte att man måste flyga om ni lägger upp er egen flightplan. Ni ska slå mot landningsbanorna på både Nicosia och GC Tackle. Slå ut dem. Frågor på det, Springfield? Nej. Fint. 4 och 6 var... 4 och 6, jajamän. 4 plus 6. Python, ni startar först. Ska egentligen kontrollera av samhot runt ön. Era styrpunkter är ju bara för att kunna rapportera in eller få bli hänvisade av andra om ni ska någonstans. Ni startar först och säkrar områdena. Bör ju titta här först och sen jobba sig bort, det är att de flesta startar upp och sen flyga bort, kanske patrullera. Se om ni upptäcker hot. Fråga Python? Nej. Fint. Cowboy. Ska slå mot Pinarbachi, närmare bestämt Kyrenika hamnen där. Här finns det två stora transportfartyg som vi vill sänka. Vi ser att de håller på att lasta av här på satellitbilden. Så var försiktig. Form av AAA eller samhot som vanligt som de andra. Som ni alla vet, eller kan jag också säga, att det finns en det är en bergskedja här som man kan gömma sig på bakom också. Om behov skulle finnas, att det går att dyka ner bakom den och gömma sig så länge det finns något hot på något annat ställe. Dodge, våra kära helikoptrar. Ni ser den här rutan, jag kommer zooma in på den. Ni kommer starta på Lakati Tamia. Och ni ska omgruppera omedelbart till Farpen Paris vid waypoint 1. Vi har hört att det är turkiska attackhelikoptrar på väg mot er. Ni ska ladda om och sedan ska ni slå mot turkisk enhet i waypoint 2. Sekundärt mål är turkisk enhet i waypoint 3. Ni startar så Lakatamia, omgrupperar till Far Paris, laddar om, slår ut aktiva enheter här. Passa er så att ni inte krockar med springfinnen och kommer och bombar, så ni har koll på varandra. Och sen försöker slå mot den turkiska flygbasen Erkan. Frågor på det? Nej. Fint. Sammanfattning då. Dodge och okej, och starta Latakamia, omgruppera Far Paris, slå mot Nicosia och sen Erkan. Startordning fixed wing på Papos, Python, Colt, Boar, Cowboy och sen Uzi. Python rapporterar löpande samhot över ön. Alla andra flighter kan kontrollera med Python om läget är så att de kan anfalla. Fixed wing på fixed wing på NSG 17 startar Enfield Hawk Sting. Det spelar egentligen ingen roll, men det är bara en startordning som är satt. Flyg mot 3.6. Kontrollera med Python Flight och luftläget är fritt för att inleda anfall. Sedan är det CAP. Springfield, startordningen, fixed wing. Förlåt, ni är UC. Okej. Rules of engagement.
Weapons tight. Efter att ni identifierat hot så får ni bekämpa dem. Markmål. SA-11, SA-10, Hawk-system. Vet att Turkiet har. BTR-80, Leo 2 och Scout. Luft F4E och F16C. Var därför otroligt försiktiga vid bekämpning F16C. Att ni har GFF-fat dem ordentligt. För vi är även F16C på vår sida. Vi benämner oss i vanlig ordning. Brackets, små bokstäver, mellanrum, flightnummer, sen namn. Finns inga vapenbegränsningar idag, utan det är full out. Min klocka är 20.12. Ska vi träffas här om 5 minuter, 20.17, så kan flightlist komma upp igen. Kan vi stämma av först ner i flighterna, eller vill ni ha lite mer tid på er? Ska vi träffas 20.20 istället? Ja. 2020 ja. Säger vi. 7 minuter. Ja. Fint. Okej. Hallå. Hallå. Ja. Det är inte så mycket att säga om det hela tycker jag. Det blir bara du, ja va? Ja. Ja. Vi ska gå på snuslägst upp till 4 tydligen. Ja. Precis, när vi går över där vi startar, men... där så går vi ner. Ja, men sen när vi går upp då tycker vi håller oss på en 10-12 tusen. Ja, ja, vi kommer göra det. Alltså, vi går alltså försiktigt in. Vid waypoint 5 går vi orbit. Vilka vapen tycker vi tar? Tar du vad du vill. Jag går på standard, alltså 6 Mavericks och 42 sådana här Hydra. Okay. Jag är inte så jävla haj på dem, men de är inte något svårare att använda än... Ja, okej. Okay. Det är men bara att du kollar på ett mål med taget på dem. Och sen bara skjuter och så laser och så bara pluff. Ah, ja. Ja, men det är översamma. Säg gärna till att du kör alltså just med den laser som är skrivet i blocket. 1688 var det väl skrivet, va? Nej, det är LSS. För att kolla på laser points som andra laser åt en. Ja, vad kör vi då? Ja, det står i blocket. Jag ska ta fram den här. Ja, okej. Okay. Men du har laddat ner. När det... Oj, jag laddade inte ner den. Är den som man kan lägga i? Om du kollar på dokumentet så är det en länk i en kommentar. Jag fixar den medan du går upp där då. Ja, jag så. Men i alla fall, där står laser då. Men som sagt, alltså, när vi kommer till waypoint 5 så går vi upp högt. Och i orbit. Och du la den på planering, visst gjorde du det? Vad sa du? Du slängde den under planering där. Ja, jag hittade den. Ja, jag har uppe den här nu. Ja. Ja. Nej, men vi tar alltså lugnt alltså, när vi går in mot polis. Alltså, vi kommer att titta på polisstaden som heter det. 1552 för mig, ja. Och då gör vi alltså orbit vid waypoint 5. Då tar jag kontakt med Python och frågar om det är hot och så. Ja. Okay. Och vi tittar ju på, alltså, främst vid stranden vid polis. Där det kommer sådana landsatta enheter också. Grupp 3, 2, okej. Okay, ja. Och sen, ja, vi går så försiktigt in och försöker rensa där. Så blir det bra. Och vi kör 31, men det finns risk att det är problem med radion, bara så du vet idag. Jag tänkte att vi skippar det med radion. Vi snackar på Discord istället. Ja. För jag har, det är något strul med SRS, det var därför jag drog in. Ja, nej, det är inga problem. På 4.3 package också. Vi behöver inte göra det så komplicerat. Nej, och så 2.6.1 bara vanligt, ja. Det är bara alltså själva Larsson och datalänk som är. Jag har skrivit upp det. Vi startar västerut såg jag på. Ja, nordvästra, ja. Och sen runt. Ja. Ska vi ta åt det då? Det är ju så kort väg att gå hem och tanka om det skulle vara. Vad sa du? Vilken? Ska vi ta 80% soppa?
Jag tar alltid 100 ifall. Jag tycker inte att det är svårt att starta med alltså full last. Nej, det är bara... 100%, utan jag ser inga problem med det alls. Nej, det är stiget som är, men så fort man har fällt det igen så då är det ju lugnt. Vi ska ändå ner sen igen. Vilka brukar du ta? Du brukar ta Helge, va? Maverick Helge. Jag ska säga. Nej, det var jag inte. Det är just det, för den kan se genom moln typ, va? Jag tror det är H-varianten som vi kan säga genom mål. Ah, okay. Men skitsamma, de är ganska lika de två. Mm. Det som är bra med H-varianten är att man kan låsa jättelångt ifrån. Mm. Ja, men då tar jag H eftersom jag är mindre van. Ja, okej. Okay. Någonting mer? Ja, jättelångt. 10 nautiska fick jag låsning på. Det är inte så jävla långt bort ändå. Ja. Det tror de är ungefär samma i låsnings... Det skulle du göra omstart när vi hoppar in. Ja, det är gjort. Det är gjort. Det är okej. Okej. Ja. Nej, men det var inte mig. Ja. Kanske. Ja, då kan du hoppa upp. Ja, ja, ta hoppa upp. Då sitter jag kvar. Japp. Japp. Jingling. Carolus. Mike. Hej. Ja, Tobbe. Hallå. Hej, hej. Hej, hej. Hello. Ja, Mike, är det något förtydligande du behöver? Nej, inte mer. Det är väl landningsbanorna vi ska slå ut, va? Jajamän. Ja, då så. Ja. När ni har gjort det kan ni höra med mig så kanske vi kan fördela fler mål. Okej. Okay. Men ni kan ju också gå upp och köra kapp. Ja. Var lite så jag tänkte med. Mm. Ni har ju de här härliga. Ni har ju de här raketerna som står sönder. De franska har ni. Ja, vi snackar om dem. Men vi har inte kört dem innan så att... Man flyger över och så håller man bara i och så bara utrar dem. Det är hur häftigt som helst. Ja, jag ska kolla på den här. Jag ska kolla och se om jag hittar någon snabb tutorial här. Ska vi se eventuellt. Ja. Kanske vi plocka med dem. Annars blir det Snake Eyes. Ja, det brukar vara typ att man ser med CP. Men ja, kolla på det. De är fräsiga. Yes. Gallo. Ja. Fråga. Kör. Sure. Har du någon fråga? Nej, okej. Okay. Varför heter det Olive Garden? Jag vet inte. Det okay. Blev så. Grekland, Cypern. Grekland. Oliver. Mm. Jag tänkte främst Italien. Mm. Nej, det blir samma. Som sagt, om ni tittar, nu delar jag igen. Ni ska liksom patrullera polis och kolla. Söka av och slå mot MT. Det finns egna enheter. Runt ja, lite mer söderut. Var noggrann och kolla vilket håll de tittar och de kör. Utan förmodligen är de väldigt nära kusten. Ja. Vad heter servern? Nosig 1, men den inte startade. Okay. Den är inte igången. Dåligt. Det vet jag inte. Mia, har du någon fråga? Nej. Okej, okay. McDub, har du någon fråga? Nej. Bara så ni vet då, så slår vi ihop Cowboy och Python Flight. De gör samma sak. Så det finns ingen Cowboy Flight idag. Jocke, har du någon fråga? Insnabb? Hej då, klart. Bra, då kör vi igång. Mia, du kan sparka igång servern och så kryper vi in när vi kryper in.
Fint. Lycka till hörni. Tack. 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 Ja. Tack. Sådär. Då ska server hoppa upp snart. Jag sitter och kollar. Ja, den är uppe nu, ja. Så du ser den nu, eller? Ja, den kan precis hoppa. Så. Pull up, pull up. Altitude, altitude.
request rearming. Copy. Request refueling. Request copy. Rearming. Copy. Springfield, Sexet, radio check. Complete.
call 33, radio check. Och håll 1, taxar ut för start.
off the wheel chocks. Copy. Springfield, 1-3. Wheel chocks are now removed. Taxar ut på banan och späder upp på stopp. Python 22. Python till Colt. Colt. Colt, kom igen. Vad heter du då?
kort ett anmälan. Två. Tre. Bring 36, ställer upp banan 29. Colt från Python. Colt, kom igen. Python bekämpar just nu SA8 över polis. Tack för det. Colt från Python, SA8 bedöms utslagen. Tack för det, kort. Python slut på till Colt. Colt. Vi ser två fartyg ligga i nedre delen av ruta 348. Tydligt tydliga väg till hamnen. Colt. Uppfattat Colt. Python till samtliga, ser ut som att vi har en SA10 och två SA11 vid 3.6 på nordöstra.
altitude. Vi har slagit ut en SA-8 över polis. Inga mer kända mål i nuläget. Tack. Mål 3. Tack, jag ser ut att lämna kanalen.
5 med 7-1 Magnum, SA10. Python flight till samtliga, 3 stycken SL, vad bedöms utslagna på 3.6? Python flight till samtliga, 2 stycken F4 norr om 3.6 på väg norrut.
Right. Pull up.
flygan. Båt 3, det är någonting som skjuter från Pappos. Är det någon som vet vad som pågår? Springfield 6-2, Fox 3. Reagan. Fox 3. Python 7-1 checkar in på 243. 7-1 har du klart och tydligt. 2-3 är ungefär vid Sjöterin.
Python 71, Fox 3. Warning, autopilot. Pull up. Python 73, Magnum mot Kyrenia. 72 Magnum.
Python 2-2. Thank you.
3 växlar kanal till Pappas Vodka. Python 7 till samtliga misstänkt fientligt flygföretag strax norr om 3.5 på 22 000 fot. Altitude.
Sigve, Magnum S11. Pull up.
Med 71 Magnum. Pull up.
Pull up, pull up. Altitude, altitude.
kalla, Sensei, Sensei, Sensei.
Pappos. Roten på 3, inkomst från norr, 6 miles ut. Går in och plats och sen inför landning på bana 2-9. Fredrik kanal. Papos ATC Python 2 svänger. Pappos Python 7-1 med rot cirka 10 miles öster om fältet på lång final för 2-9. Pappos på 3-2 ATJ och ÖSY på lång final på 2-9. Papos Python 7, 2 landar, pensar av till höger. Papos banan är fri. Altitude.
Yes, vi kör. Ja, båtarna, de håller på att landa på båten. Vi kunde börja utan. Så Mia och helikopter, har det gått bra för er?
Om vi bortser från de första 20-30 minuterna så ja. Mm. Vi lyfte ju snabbt ifrån Lakatamio och gick till Farpen, och när vi var på väg ner där så blev vi ju anfallna. Två stycken Chinook. och då tyckte vi att det var ju lugnt ju. Så vi laddade om och sen gick vi norrut, och då stötte vi på några Cobras och MI-24. Och det är, ja, tyvärr, Eaglas och allt annat är ganska hopplöst emot AI. Så vi blev ju decimerade där ett par gånger. Spånade in på Lakatamia, och då hade ju granatkastarna börjat, så vi dog någon gång där och jag dog någon gång där. Men sen lyckades vi få ordning på det och gick mot Nicosia, och då var det någon annan fixwing som var igång där redan. Så vi tog ut det sista och sen gick vi vidare mot Erkan, och där var ju gott om mål, så vi fick ju växelvis då skjuta, tömma magasinet och sen så ner till Farpen och ladda om. Och sen, så jag tror att vi fick allt utom två grupper. Så att, ett bra resultat. Bra, okej. Okay. Jag ska kolla över kobrorna där i början. Det ska inte mena att man ska förlora allting. Och eventuellt ställa upp extra spånplatser på Farpen. Har man väl lämnat Lakatamia så behöver man inte starta om där. Mm, det är en sorg. Det är jättebra. Har uppdraget funkat eller har något fel annars? Det är lagg. Vi ödslade några vickers bara för att det laggade. Och jag tror jag vet varför, så att vi ska fixa det till nästa gång. Det var samma sak förra helgen, ganska kraftigt lagga för mig. Ja, det är alltså, det är servern som, det är inte själva servern utan det är linan som den sitter på som är inte den bästa. Mm. Yes. Det ska ändras, men ja, kanske efter jul. Yes. F15 då, Pingfield. Ja, det gick väl hyfsat förutom att vi blev nedskjutna av geparder båda två. Mm. Vi hade lite problem. Jag hade i alla fall problem med bombsiktet fungerande som det skulle. Sen så blev vi ju anfallna av F16-plan tidsamtätt. Så, ja. Ja, jag lyckades släppa på båda banorna mitt på, så att de landningsbanorna är funktionella numera. Fint, bra. Kanon. Steve? Vi har ju kört den här innan och vet att man ska inte flyga dalgången och in över polis ut i båtarna. Utan vi startade rakt ut och sen flög vi lågt längs med kusten och för att vara dolda av bergskedjan ut. Sen hade jag glömt att det var väldigt nära, så att vi flög förbi udden och blev nedskjutna. Det var lite taskigt med navigeringen där. Men i alla fall andra anfallet, då gjorde vi ju så att vi gick upp och mållokaliserade med radarn och låste på den, och sen gick vi ut och så sköt vi ett plan i taget, två robotar, och det första anfallet så slängde vi den här krigsbåten i botten, och andra och tredje anfallet så åkte lastfartyget ner. Så att vi låg alltså i skydd bakom bergen, och så gick vi utanför udden och sköt och tillbaks igen och höll på det viset. Och då funkade det bra. Fick ni något nytt uppdrag då? Sen fortsatte vi, nej, vi fick inget nytt uppdrag. Utan vi åkte hem och lastade raketer och åkte tillbaka till polis, och sen jagade vi luftvärn och lastbilar där. Okej, ska jag kolla på det. Det är meningen att ni ska få ett nytt båtuppdrag. Okej. Det ska, ni ska komma text. Jag vet inte om ni fick det eller inte, får se. Vänta, ta skriva. Upptagning, Stine. Yes. Det vi hade problem med, det var ju lagget, så att vi kan ju ha missat meddelandet också mitt i allt hoppande och skuttande. Ja, men det var någon vit text. Det är nästan så att jag har något vagt minne av det, men det var ingenting som jag hann ta in. Nej, jag har inte hunnit att se något sånt, utan men sagt, lagget skulle vara skönt om det blev av. Det är borta med det nästa gång. Så. Ja. Annars inga problem. Kanon. F, har vi någon F18 här nu?
Nu har kvar den nere. Nu har kvar. Maktab. Ja. Tid. Jo, men det var ju en spännande kväll. Lagget var väl det största problemet för mig, men jag tror att det beror lite grann på min burk också. Det har hänt någonting för mig efter sista Windows-uppdateringen nu. Men vi gick upp och slog ut lite luftvärn kring polis där, och sen gick vi österut och slog ut en hel drös med luftvärn där. Sen så ska vi se. Jo, vi gav oss på lite F-16 och lite F-4 också. Men F-4 smet iväg och F-16 tror jag att jag fick ner en. Men den sköt ner mig samtidigt. Sen så gick 203an och laddade om med vad kom ni med då? J-Sows? J-Dams. J-Dams, de yes. Tunga 2000 pound. 2000 ton, så precis. och gick upp och slog ut fartygen i hamnen där på 3.5. Så att, och allt som stod ovanpå, eller mycket av det som stod ovanpå hamnen också. Yeah. Det var väl kvällen, tror jag. Har ni någonting att tillägga? 2-3. Det jag har tillägga är att jag tycker det var lite skralt med viss radiotrafik vid Paphos på 261. Det var många som taxade och startade utan att prata på radio. Ja, jag håller med dig. Tänk på det. Vi byter kanal när vi ska landa, så vi vet. För flera gånger vi är på väg in, du har på att bli krock. Upptar om det, stick, sorry, på vägen ner där. Det frös totalt för mig jämt den landning där, så jag har ingen aning vad som hände. Ja, jag överlevde. Allt man går ifrån. Och så avslutar med A10 då. Ja, vi tog oss till polis efter att Python har gjort det säkert för oss att gå in. Det var en hel del tanks, konvojer, AAA. Så vi tog hand om det mesta, men det var en liten del kvar innan vi tog oss tillbaka till Paphos. Jag tyckte det var ganska roligt. Det är kul när det är mycket grejer och mycket som skjuter och ja. Har du något att tillägga, Sick? Det. Nej, det var bra hotnivå. Dagomt med mål. Ja, det var jättetrevligt. Ja, jag håller med. Kul. Vad bra. Då så. Då tackar för att ni vill ha med. Jag kommer stämma av med båtgänget sen också, men de ligger och kör riktiga case-landningar, så ta en stund. Nästa söndag kanske vi kör fortsättning på det här. Det vore kul ni fortsätter då. Om ni hänger på det också. Ja. Annars så gör vi inte det, så blir det förmodligen någon typ av kampanjaktigt i julhelgen här. Nu kan vi säga från oss till Mission Maker-gruppen. Vi har kört nästan 85% av alla helger i höst. Så vi lyckas ihop det ganska bra ändå. Men det behövs fler. Det är ganska tungt lass att dra alltihop, som ni vet. Så hemskt gärna om ni är intresserade, så det behöver inte alls vara avancerat. Det kan vara något lätt och lekt också. Tack hörni. Tack själv, Gunnar. Jättebra. Ja, bra. Ja.